Okay. Vi har gjort ett biologiarbete om hur kroppen kan påverkas i krissituationer. Och då även hos hur kan påverkas hos flyktingar. Matbalansen, den kan påverkas hos en flykting. De kan ju åka med båt och då har de kanske inte med sig de rätta mängden av frukt och grönt och alla proteiner de behöver. Och sjukdomar kan även ha sin grund i proteinbrist. Där har vi en bild på en inte så aptitretande våffla. Och skydd i krissituationer. Ja, till exempel en flykting. De kan bli lämnade av sina föräldrar eller bli tillsagda att få till Sverige, skaffa uppehållstillstånd och ta med oss. Eller komma hem till oss. Och det är inte så lätt. Och sociala relationer. Det är viktigt för människan. Men man kan inte ha så många sociala relationer som flykting. Man måste gömma sig och ha så få kontakter som möjligt för att inte bli avslöjad. Men helt utan sociala relationer, då kanske man dör. Men man kan ändå ha några få sociala relationer. Till exempel med en flyktingsmugglare. Och cirkulationssystemet. Det kan påverkas negativt av saltmat. Man vet inte vilka mat man får tag i som flykting. Kanske måste ta någonting bara. Och det är även det systemet som påverkas vid blodproppar. Och andningssystemet där. Till exempel flyktingar som får i en båt över hav och liknande. De kan ju ramla av och drunkna. Andningssystemet fylls alltså med vatten, till exempel lungorna. Eller de som får i lastbil. Om dörrarna är stängda och det är flera som andas där, då kan de också kvävas av det. Försvarssystemet som skyddar oss från sjukdomar påverkas negativt av dålig sömn. Och flyktingar kan ju lätt ha dålig sömn, till exempel det inte känns underlaget att de har att sova på kanske. Och så tänker de kanske på hemska saker de har upplevt. Okej. Chockfaser, eller en chock. En chockreaktion, alltså brukar delas in i fyra faser. Det är chockfasen, reaktionsfasen, bearbetningsfasen och njurutningsfasen. Och i bearbetningsfasen, då börjar de bearbetar man det som har hänt och försöker tänka på försöker bearbeta det, försöker komma över. Och i njurutningsfasen, där då börjar livet gå tillbaka till det normala. Så står det här också: move on, it's a chapter in the past, but don't close the book, just turn the page. Alltså, gå vidare. Det är ett kapitel i förflutna. Men stäng inte boken, vänd bara blad. Okej. Okay. Nu ska det som kan hända med ett utsändningssystem i en krissituation, det är att du kan killa hår eller vakna på dig om du till exempel är stressad eller något sådär. Ja. Och sinnessystemet. Det kan hända med sinnessystemet i en krissituation. Om du till exempel om en bomb sprängs, då kan hända att du får en synskada eller en hörselskada så du knappt hör eller ser. Motion. Motion är också viktigt att kunna. Tänk. Det som kan hända med motion om du inte kan du få dålig kondition, dålig andning och dålig uthållighet. Tänk så ska du springa från något och så händer och så kan du inte göra det. Ja. Om man inte får näring får man ingen energi. Som flykting eller i en krissituation kan det vara svårt att behålla relationer och förhållanden. Kärlek är viktigt för människan och man har blivit väldigt ledsen utan kärlek. Chockfasen. Det som kan hända med chockfasen i en krissituation är att man kan börja darra, svettas, frysa och kräkas. Rörelsesystemet. Det som kan hända är att kroppen blir utsliten av att till exempel bära tunga lass, sedan sitta stilla länge och sedan springa så fort man kan. Hormonsystemet fungerar som kemiska budbärare i vår kropp. En del hormoner påverkar nästan alla celler medan andra bara påverkar vissa.
De kan via blodet påverka sig långt bort med hjälp av blodet.